Midsommar innebär ledigt för de flesta, men inte för våra trafikpoliser. På grund av den extra trafikbelastningen och ökade antalet rattfulla jobbar Monica med kollegor hårdare än någonsin för att ingen ska behöva bli skadad i onödan denna älskade svenska högtid. Ja, vi kan stänga av motorn. Upplägget idag, nu är det hastighetskontroll med laser. Johan står nere vid, längre ner här på E4 och lasrar och ropar ut till motorcyklarna och så kommer jag efter och peta in dem här i fickan så kommer vi rapportera dem. Sen gör vi ju slagningar på fordon också och så ser vilka som, om det är några brister på fordon. Och de är påverkade, vi kontrollerar nykterhet också. Jag önskar dig en trevlig midsommar. Kör försiktigt. Hej då. En märkligt lastad Mercedes har väckt Monikas intresse. Hon tar sig ett snack med föraren. Hej! Har du körkort här nu? Hej! Har du något svenskt ID-kort? Jag har inte svenskt. Hur länge har du varit i Sverige då? 2 veckor. Okej, okay, då förstår jag. Så säg till honom att han får blåsa en stund tills det knäpper till i den här. Medan Monica försöker få rätsida på förarens ID-handlingar gör hennes kollegor en ny upptäckt i baksätet. Hur många är de i bak där? Det är 4 i bak. Hur många är de i bak egentligen? Sitter barnen utan bälte? No seatbelt? Yeah. De är för många här bak. Ni vet, klockan är. Då sitter inte han fast. Och då kan man ramla ut genom rutan. Om ni krockar. Ja. Tyvärr så är det ett föraransvar på det här. Så vi kommer bli böter på det här. När barn inte använder bälte så blir det genast mycket allvarligare tycker jag. För att oftast har inte barnen själva någon talan utan det är upp till föräldrarna och till sist är det egentligen chauffören som har ansvaret för att barn är bältade i bilen. Så det ser jag som extra allvarligt. För min del har jag varit på sådana trafikolyckor där barn har skadats på grund av att de inte haft bälte på sig och det känns ju väldigt onödigt. De hade gömt sig bakom. Den ena hade gömt sig liksom bakom den stora pojken där bak. Så jag såg inte det. Så ibland är det bra när vi har flera ögon. Så är det. Jag missar också. Lasten visar sig vara tillräckligt förankrad. Men böter för otillåtet antal passagerare slipper föraren inte undan. Okej. Okay. 500 kronor i böter för 30 dagar på sig betala. Det är föraransvar. Otillåtet antal. Och sen är det så att en av er måste kliva bort här bak. Yeah. You're not allowed to have so many passengers in the backseat, you know? Okay. Inne i city har polisassistenterna Hasse och Erik stoppat en man som kör runt med en bil med körförbud som tillhör hans pappa. Jag kommer att rapportera dig för det här körförbudet och det finns 2 sätt. Det enklaste och snabba sättet är om du godtar ett ordningsförläggande. Det betyder att jag ska utböta på plats när du skriver under. När du skriver under så erkänner du trafikbrottet och din lagkraften är dom. Du får ett inbetalningskort med mig på 1 500 kronor i 30 dagar att betala. Du kan förneka också om du tar det till domstol istället. Bra, då skriver jag ut de böterna. Så kommer jag. Du kan gå och sätta dig så kommer jag. Gör det. Okej. Ja, men du får säga till pappa att han ordnade det med bilen. Ja, för jag har bara krävt. Ja. Han har ingen körkort, han är 75 år. Okej. Han vill bara ha bilar. Det är som min farfar när han leder. Ja. Alltså bil, det är status, säger han. Du säger att du får inte ha sån här handikappsåkning. Nej. Taxi. Han har åker lite, som ni bara kör. Han vill ha bilen. Rolig resa, alltså. Ja, men det ska vara ordentlig bil också. Det ska inte vara vilken skitbil som helst. Nej, jag vill bara ha fina bil. Så. Dagens datum. Ja, det är lugnt. Plats för dig. Dina uppgifter. Telefonnummer till dig vill jag ha. Ja, till dig. Du har inget telefon. Jag har inget telefon. Okej, där står du skriven. Jag måste bara gå igenom här med dig. Ja. Jag har fastställt din identitet genom slagning och brottsregistret. Ja, Postnummer, precis. Om du väl skriver under där. Vad heter du?
Vad sa du? Nej, inte råd att tala. Då får du gå till kronofogden i så fall. Men du kör ju fin Audi, du har ju råd. Det är jag misstänkt med fordon och körning. Nej. Jag spelar i kjol, jag har körkort. Jag har både båge och bil. Du ser pålitlig ut. Ja, men jag är ju 45 år. Bankgirot. Ja. Och så skriver du in det hos herren och säger att pengarna kommer för dig. Så 30 dagar. Ja. Får en trevlig kväll. Detsamma. Ha det bra. Tro mig. Ja. Vad är det då? Vad sa du? Ja, här är kopian. Ja, och det här är bakom sitt inbetalningskort. Du betalar för det bankernumret och så är det OCR-numret. Bra. Ingen rast och ingen ro i jakten på trafikbrottslingar i Stockholm. Johan och Järnet är uppe i ottan för att se till att farten dämpas och olycksrisken minskar. Järnet mäter bilens hastighet till 105 km i timmen på en 80-sträcka och Johan får se till att försöka få stopp på skåpbilen. Föraren ombeds göra ett alkotest innan han får följa med till baksätet på polisbilen för att bli informerad om påföljden till fortkörningen. Där är över 30 km i timmen, då omhändertar vi körkortet. Vi mätte till 25 km för fort. Så det blir 2800 kronor i böter. Föraren erkänner fortkörningen på plats och godtar böterna med ett löfte om att vara försiktigare i framtiden. Att vi utfärdar böter, det är ju i mina ögon ett, ibland ett nödvändigt ont. Vi vill ju få till en förändring i beteendet. Och då är det ju för oss väldigt viktigt att peka på hur det funkar i trafikmiljön. Att man inte tjänar så mycket tid på att köra för fort och vilka risker man tar. Så för oss är det ju viktigt att få till en förändring i beteendet. Under sommaren väljer många Gotland som semesterdestination. Och när det är som högst tryck krävs förstärkning från Stockholm för att hålla ordning i trafiken på ön. Lotta och Monica har blivit kallade till Gotland och jobbar just nu med att kontrollera taxitrafiken i Visby. Det är 19 idag. Ja, hela dagen. Den här veckan, vecka 29, är det så kallade Stockholmsveckan här på Gotland. Det är mycket folk. Det är mycket stockholmare här som sagt den här veckan. Men det är trevligt. Just idag så har vi en massa taxikontroller. Det är väldigt mycket taxibilar som är här från Stockholm. De har mycket att göra. Många är här och jobbar utan taxiförarlegitimation. Bilarna är inte okej. Ja, det är mycket. De jobbar, de sover inte. För det första jag fick, han bara, jag glömde min tidbok. Jag ska precis börja, jag har glömt min tidbok i Stockholm, min annan bil. Han bara, då åker du och köper den nu. Det vi kan se här och nu när vi kontrollerar dem, det är om det är fel på tidboken. Man kan kolla en så här tvådygns utskrift, hur mycket de har jobbat. Du fick göra lite kontroll. Okej. Okay. Det innebär att du måste ta fram din vilotidsbok, en PK1-ramsa, kontrollrapporten och så vidare. Okay. Körkort och förut. Har man inte fyllt i tidboken eller vilotidsboken, då blir det 3000 kronor böter. Mm. Du fyllt i den korrekt? Vi ser. Jag måste titta på den. Ja, bra. Märker de när vi kommer och vi ska ha kontroller, då är det många som sticker för att de kanske har, de känner, shit, jag har glömt kontrollrapporten, jag har glömt bil och tidsboken till exempel. Sen var du ledig på måndag, i måndags eller? Det framgår inte på den här sidan. Är det nedskriven i datum då? Jo, jag fattar. Ja, men vilket datum står det? Det är 16. Jo, jag förstår. Jo, jag gör det. Ska vi bara skriva lite papper där på? Har du klart åtalande? Ja, har jag. Då var 4 stycken avklarade. På ett nafs. Det gick fort. De var skitsura där borta för att vi kommer störa dem i deras jobb. Alltså alla resor för en taxichaufför är inkomst. Så att alla resor de missar är de inte så glada över. Alltid när... Jag tycker att du störde mig. Taxi. Ja. De kan ju gärna bli det lite grann. När vi hittar felen. Det kostar ju ganska mycket pengar om vi ser fel. Om de inte sköter sig.
Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!